Så, det har blivit dags att utvärdera ugnen som vi har haft ett tag här nu från Whirlpool. Sammanfattningsvis så kan man väl säga att vi är väldigt nöjda med ugnen. Tänkte titta lite på de olika sakerna som vi har sammanfattat om vad som kan vara lite bättre och sämre med ugnen. Om vi börjar lite mer designmässigt så designen är väldigt tilltalande. Matt handtag som inte blir så kladdigt. En touchpanel som funkar bra och som inte heller blir direkt kladdig. Och sen något som vi har tyckt väldigt bra om är den här mjukstängande funktionen på ugnsluckan. Och även den här utdragbara falsen som finns där man kan sätta gallret eller en plåt eller vad man vill. Superbra. Så designmässigt så är det bara toppbetyg enligt familjen. Lite mer funktionsmässigt så har vi gillat den här möjligheten som finns med att sätta i en termometer i ugnen och köra direkt via den. Den har funkat bra, den har vi provat flera gånger. Sen finns det ju även, det finns ju många program att välja på. Och utöver de här vanliga så finns det ju då de här sjätte sinne-programmen som vi ser här. Och där har vi provat bland annat den för bröd. Och det var faktiskt ett väldigt bra resultat. Så att det finns bra funktioner och det finns även så lite specialfunktioner här. Till exempel att man kan hålla ugnen varm om maten är färdig och sen något annat som inte är färdigt så kan det stå på eftervärme här. Så många finesser. Som om man köper den här ugnen så ska man ju absolut se till att använda finesserna för att de är bra, har vi tyckt. Det som var kanske lite på minussidan. Det var, tyckte vi, att när man använder den här inbyggda termometern så kommer det upp vilken temperatur man vill sätta in den på där. Så till exempel 65 grader nu. Och sen när man kör så ser man bara vilken sluttemperatur man vill ha. Inte själva aktuella temperaturen på köttet eller fisken eller vad det nu är. Så det kan vara lite svårt att veta hur långt det är kvar tills man har kommit upp till den temperaturen eftersom man bara ser sluttemperaturen. Så det var ett litet minus. Annars så är nog det enda utöver det att när man har stängt av ugnen om man har haft den på så låter fläkten upp till en 20 minuter efteråt. Nu har vi inte haft den igång så just nu låter den inte. Men det är väl också, den står och låter ganska länge. Det var väl lite negativt tyckte vi. Och sen även så har vi nog upplevt att om man kör här på vanligt och bara ska värma upp ugnen så där så tar det ganska lång tid innan den kommer upp i den temperaturen jämfört med tidigare ugnar som jag haft. Så det var väl det som vi har tyckt var lite mindre bra. Men generellt som sagt nöjda med ugnen och designmässigt toppbetyg. Funktionsmässigt väldigt bra och många bra specialfunktioner som bör användas. Och
några små saker som kan förbättras men som inte tar ner helhetsintrycket. Så vi är nöjda.